Hej och välkommen till julkalender 2017 med Pradip. Det här är lucka nummer 7. Utmaning nummer 7. Det ni behöver göra är inte så här. Den här utmaningen går till så här. Ni ska inte göra så. Ni ska inte göra så. Ni ska säga någonting. Jag kommer säga någonting. Men när ni ska säga jättesnabbt. Jag ska säga lite långsamt. Så ni förstår. Okej, här kommer det. Ni ska säga supersnabbt. Kom ihåg det. Ni ska säga. Tsonduke tsatsane. Tsonduke tsatsiko. Tsandini ratme. Tsandiki tsomtsise. Tsatni tsatai. Jag säger från den här vinkeln så ni förstår också. Om ni inte ni förstod förut. Tsonduke tsatsane. Tsonduke tsatsiko. Tsandini ratme. Tsandiki tsomtsise. Tsatni tsatai. Jag ska demonstrera för er hur den går till. Tsonduke tsatsane. Tsonduke tsatsiko. Tsandini ratme. Tsandiki tsomtsise. Tsatni tsatai. Okej? Nu är det er tur att försöka. Kom ihåg, ni försöker. Ni lägger upp det på Instagram, julkalender 2017 med Pradip. Eller så kan ni också lägga ut det på YouTube. Och länka den där nere. Tack så mycket. Ni kan försöka en gång till kanske. Jag ska också hjälpa er att försöka. Är ni med? Okej, vi kör igen. Tsonduke tsatsane, tsonduke tsatsiko, tsandini ratme, tsandiki tsomtsise, tsatni tsatai. Ha det bra, vi ses snart. Tsonduke tsatsane, tsonduke tsatsiko.